Varför rasade börsen i morse? Ja, det var ju en nedgång på börsen. Det var ju inte en särskilt dramatisk förändring vi har sett på börsen än i alla fall. Men här är det viktigt att följa utvecklingen noga. Man hade ju kunnat, jag tror en del hade förväntat sig kanske större förändringar. Man skulle kunna tolka det som att marknaden ändå har varit förberedd på att något sånt här skulle kunna ske. Vad vill du säga till spararna i Sverige? Bör de sälja av sina aktier? Börsen går ju upp och ner och jag tror att det är olämpligt för mig som finansminister att vara finansiell rådgivare. Men det är klart att de som förvaltar svenska småsparares pengar är ju inte helt överraskade över det som har hänt över helgen, tror jag. Vad kommer hända nu i Grekland? Ja, det är klart att situationen i Grekland är väldigt allvarlig för alla människor i Grekland som ju nu till exempel har svårt att få ut kontanter. Och får se om bankerna kommer att kunna öppna någon gång i veckan eller inte. Det är klart att situationen och läget är dramatiskt. Får vi en Grexit? Jag vill ju både Grekland och euroländerna säger ju att man vill att Grekland ska vara kvar i euron. Så det återstår naturligtvis att se hur det skulle kunna lösa sig. Men vore det bra för svensk ekonomi om utan Grekland? Ja, det kan ju bli dramatiskt om Grekland lämnar euron. Det är ju svårt att förutsäga konsekvenserna för det. Så det är inte uppenbart att det skulle vara en uppsida för Sverige. Men det är viktigt att säga att Sverige är inte så direkt exponerade mot Grekland vare sig vad gäller handel eller vad gäller våra banker. Utan det är ju mer indirekta effekter via de andra europeiska länder som kan komma att påverka Sverige. Det är väldigt många svenskar som är på väg till Grekland eller är på plats där nu. Vad ska de göra nu? Här finns ju löpande information på svenska ambassaden i Atens hemsida som man kan ta del av. Och där är den informationen som finns i dagsläget, så ger man ju rådet att man ska se till att ha med sig olika former av betalningsmedel om man reser till Grekland. Både kontanter men också olika former av betalkort. Och om man blir utan pengar, vad redan är på plats, vad gör man då? Då ska man kontakta sin resebyrå, för det här är ju en situation som resebyråerna har planerat för att det ska kunna hända. Hur länge kommer den här oron att hålla i sig? Det är omöjligt att säga, men att det kommer att vara turbulent minst fram till folkomröstningen nu i helgen, så kommer det naturligtvis att vara. Vad hoppas du på för utgång? Ja, det är upp till grekiska folket att bestämma hur de vill rösta. Vilket är det bästa för Europas framtid och för Sveriges? Jag ska inte rådge grekiska folket hur de ska rösta. Men det är klart, jag menar, det blir en speciell folkomröstning, för man röstar ju om ett bud från långivarna som långivarna de facto har dragit tillbaka. Tack.